Klänningen köpte jag på nätet, sen jag gjorde om den lite grann. Så jag limmade själv lite Swarovski-stenar här. Och sen klippte jag en del av min till från klänningen. Och limmade också Swarovski-stenar för att jag kunde ha lite hårband. Jag är folkets Barbie, Admira Thunderpussy såklart. Ja, men den här outfiten kommer från Peter Englund, Peep Stockholm, som har satt ihop en liten custom-made jumpsuit och sen det här tyllmonstret som jag kallar det för. Alltså jag känner mig som så här VD Barbie, okej? Okay? Cowboy Barbie, ja, ja men faktiskt. Lite, jag tänkte lite, ja men Barbie är ju, det är ju mycket rosa och vitt. Så det fick bli det, och en liten cowboy-touch. Men alltså, det är ju, det är inte ofta man har rosa, då vill man ju äga det alltså. Men det är som, det är en blandning mellan, jag menar, det man lekte med som barn. Så jag har liksom mixat mina två världar skulle jag säga. Men temat var ju Barbie, såklart, så det blev rosa, glittrigt, liksom lite för mycket utav allt. Snyggt! Peter Englund, det här och det här är jag. Det här också jag. Ja. Jag tänkte rosa och denim, och jag är inte ensam om att tänka så. Ni ser, skorna, nej men, och tårna, pedikyr var jag på igår faktiskt. Den här faktiskt, Margot hade samma hårrollen i Barbie. Hon hade samma Versace-väska på röda mattan. Så jag var inspirerad och köpte exakt likadan. Och sen har jag, den är Versace, ja. Och sen har jag Dolce & Gabbana Barbie shoes.